Ni lyssnar på Market Headlines. Jag heter Andreas Dyrberg Skog och med mig har jag Markets Helene Preutz och Mikael Sandsjö. Välkomna. Tack. Visst är det så att man tittar också på oss? Man lyssnar inte bara, man tittar också. Ja, precis. Man kan både lyssna och titta på oss. Helst bara lyssna, jag känner mig lite halvrisig. Helst det ena. Ja. Antingen titta eller lyssna. Ja. Men vad har varit hetast på market.se den här veckan? Jo, de senaste två veckorna så har ju Market och e-handel.se i ett samarbete granskat den ekonomiska utvecklingen för dels de 100 största traditionella detaljhandelskedjorna och de 100 största e-handlarna. Vi har publicerat totalt 9 artiklar om det här och de har fått mycket uppmärksamhet på sajten och den här veckan var det en av dem som var allra mest läst. Nämligen när vi har tittat närmare på vilka av de här bolagen som gör störst förluster sett till rörelsemarginal. Och Helene, det är du som har skrivit artikeln. Mm. Vilka slutsatser kan man dra av de här siffrorna? Ja, först och främst så kan man ju säga att e-handlarna, vi har ju jämfört de 100 största e-handelsaktörerna med de 100 största fysiska aktörerna. Och först och främst kan man ju säga att det är större andel e-handlare som faktiskt har dålig lönsamhet. Mm. Och har negativ rörelsemarginal. Det är 3 av 10 mot ungefär 2 av 10 bland de fysiska aktörerna. Och det är många som blöder ganska mycket. Matsmart och Naked till exempel har minus 25 respektive minus 17 procent rörelsemarginal. Så det är ganska mycket. Ja, det är ju inga vidare siffror, men hur förklarar de det? Vad är det som ligger bakom de här stora förlusterna? Det är en kombination av faktorer. Först och främst så är det ju hård konkurrens såklart på nätet. Det är många aktörer som vill växa snabbt. Mm. Och just den här snabba tillväxten sker ju ofta på bekostnad av lönsamheten. Vilket många av de här bolagen säger att de är fullt medvetna om. När jag pratade med vdn för Matsmart, Carl Andersson, och även vdn för Naked, Jarno Vanhatapio, så sa de ju båda att det här är en fullt medveten strategi. Vi satsar på tillväxt och lönsamheten får komma senare. Bagaren och Kocken är ett annat sånt företag som har väldigt vuxit väldigt snabbt men har dålig lönsamhet. Bland de traditionella detaljhandelskedjorna då, vilka är det som har det tuffast där? Allra tuffast har K-Rauta. De tappade nästan 9% i fjol. Mediamarkt har det fortfarande tufft. De har ju gått med förlust sedan de kom till Sverige. Och även Hornbach tappar ganska mycket. Och bygg och hemelektronik är också branscher som har det tufft med hård konkurrens. Ja. Och de här listorna över de som blöder mest och många andra nyckeltal för de 200 största aktörerna i traditionell handel och e-handel finns att ladda ner på market.se. Men på resten av topplistan så är det lite mer positiva tongångar. På plats 2 så har vi en artikel om Jysks fortsatta expansion i Sverige. De har 145 butiker idag, öppnade 4 senaste räkenskapsåret och ska fortsätta hålla samma takt. Varför tror ni svenskarna har tagit danska Jysk till sitt hjärta? Ja, det är kul. Om man vänder lite på det. Svenska bolag har ju haft det ganska... inom ett par områden har svenska bolag haft det tufft att etablera sig i Danmark. Och så kommer danskarna hit och så finns det ett par exempel på att det går rätt bra. Mm. För Jysk, de har uppenbarligen hittat sin plats här i Sverige. De har uppgraderat, de tror på fysiska butiker, de har ju uppgraderat butiksnätet, det här, deras 3.0-koncept va? Så de har ju hittat balansen där, verkar det som, mellan fysiska butiker och e-handeln. Så de har ändrat lite lägen tror jag. De har flyttat butiker från lite så här halvruffiga lägen till att lägga sig där de har bättre trafik. Så som många andra gör, som vi har pratat rätt mycket om här. Ja, precis. Ja. Det är lågprissegmentet. Det finns flera exempel på det. Ja. Så de verkar ha hittat rätt touch liksom, och rätt tonalitet gentemot de svenska kunderna. Ja.
Nej, de säger ju själva, de kallar Sverige för IKEA-land och menar att det är tuff konkurrens här, men samtidigt så har de ju extremt fin utveckling. Jag kollar de senaste 10 åren så har ju omsättningen stadigt gått uppåt och lönsamheten har varit stabil. Senaste räkenskapsåret omsatte de 3,8 miljarder, hade ett rörelseresultat på 182 miljoner kronor samtidigt som de då investerar och expanderar. Jag tror det var nästan 100 nya butiker i Norden då under fjolåret, så det är ganska mycket. Och får se hur det gått det senaste räkenskapsåret. Det avslutades här för någon månad sedan. Etableringschefen Karsten Lönne säger till Market att de ligger i plan med budget och gör ett försäljningsmässigt succéår, men att de också tar stora investeringar. Får vi se om lönsamheten kanske sjunker lite, men facit får vi senare i november. Det är fler som satsar i detaljhandeln. Stadium är ett exempel. Många som var nyfikna på Mikael Samsjös artikel om Stadiums RFID-satsning. Kanske ska börja med att förklara, vad är RFID? Just det. Men det är ett sätt att, att märka, ganska grovt förenklat då, ska jag försöka mig på det här. Det är att man märker sina produkter, sina varor med ett chip. Kan man säga, chip då, och sen på med en det här lilla chipet har någon slags sändare på sig, så att med en Android-telefon och en sån här RFID-läsare så kan man då hitta varor enklare, man kan inventera enklare, det handlar om att optimera ute i butikerna. Tidigare, eller många kanske lider, har man jättemycket varor ska jag säga, har man tusentals varor så kan några kanske försvinner baklager, en del plockar kunderna med sig in i vad heter det, provhytter, och sen när säljarna kommer och ska sälja, eller när kunder framförallt kommer in och förväntar sig att varor finns i butiken, så diffar det här. Man har haft, de flesta liksom detaljister har en diff på det som förväntas finnas i butik och faktiskt finns. Så med den här nya, det har funnits ett tag, men med den här satsningen så hoppas Stadium då kunna optimera de här talen och kunna vara träffsäkrare ut mot kund, vad som finns. Det händer ju ganska ofta tycker jag, när man frågar efter någonting i speciell storlek och säger, men det ska finnas 3 stycken här, men vi vet inte riktigt, det kan diffa. Nu lovar de ju, eller de lovar att de ska bli betydligt mer träffsäkra. Det här är ju en mångmiljon investering då som ett par kedjor har gjort, och förmodligen kommer ju då fler gå samma väg framöver. Ja, det har ju länge ansetts för dyrt för att implementera i fysisk butik. Fast i längden så kanske det blir ännu dyrare att inte kunna vara så här säker med hård konkurrens då, att inte kunna liksom sälja det som faktiskt finns men som har tappats bort eller kommit på avvägar. Tekniken har väl blivit billigare genom åren också. Exakt. Men hörni, nu är det snart helg. Har ni några inköpsplaner för helgen? Inköpsplaner? Det var svårt faktiskt. Det kanske handlar hem lite mat, för det är lite tomt i kylen. Jag har investerat, eller vi har investerat i en barnstol här. Vi har fått ny familjemedlem, så att det är baby retail för hela, nästan för hela slanten. Är det e-handel? Ja, det blir det faktiskt. Ja. Jag ska på mat- och vinmässa. Får se om jag gör några inköp där. Det var veckans hetaste nyheter på market.se. Vi önskar alla en trevlig helg.